Här grips Alexander Gustafsson, grundaren av knarksajten Flugsvamp 2.0. 2022 dömdes han i hovrätten till fängelse i 11 år och 8 månader. Men strax innan domen skulle falla försvann han spårlöst. Sedan dess har han varit internationellt efterlyst och idag har han gripits av turkisk polis i Istanbul. I samband med gripandet genomfördes en husrannsakan där man hittade stora mängder kontanter.